sig över den stad som prokuratorn Pontius Pilatus hatade. Jerusalem, den stora staden, försvann som om den aldrig funnits. Gudar, varför straffar ni mig? Det är ingen tvekan, jag har fått den igen. Väldiga rosor måste försöka att inte röra på huvudet. Att inte röra på huvudet. Underteckna stora rådets beslut, underteckna. Du goda människa, kallar du mig en god människa? Du har missat alla diskar om mig. Att jag är ett vilddjur, och det är riktigt. Hetsar folket att förstöra templet. Du hetsar folket att förstöra templet. Men! Menar du mitt namn? Mitt eget kvällandet! Försäkert jag dig dummare än du är! Var kommer du ifrån? Var har du fått alla de här idéerna? Nationalitet, bostad, släktingar. Är du en alfabet? Varför står den här fången inför mig med sitt anställda anglede? Och vilka fler fullkomligt onödiga frågor måste jag ställa? Frågor måste jag ställa. Han tal om sanning, vad är sanning? Detta är godsmål. Och jag frågar, mitt förråd lyder mig ej. Gift, gärna gift!